Så. Välkommen till Charlie och Davids Nitro-video. Vad ska vi göra idag? Ska vi starta bilen? Ja, då ska vi. Och då börjar vi med? Ja. Bränslet? Ja. Mm. Ska vi se då. Öppnar vi här, Charlie. Stå här, gubben, här. Så gör vi så här. Tar vi den här. Mm. Så gör vi så. Då har vi lite bränsle, så vi får lite fart på den här. Så, Charlie, och var ska bränsle vara då? Var ska det vara? Är det i den där? I den, okej. Okay. Då slänger vi lite grann där. Så. Och sen, Charlie, då har vi på sändaren. Där. Så. Ska vi gå en bil då? Ja. Mm. Kolla allt funkar. Testa gasen. Ser det bra ut? Ja. Mm. Och vad gör vi sen då? Ska vi ta den här? Var ska den vara då? Var ska den vara då? Där. Och sen, vänta, vi måste göra så här, Charlie. Kolla. Så. Vänta, gubben. Ta hjälp till någonting här. Hjälp då. Ja. Nu kör vi. Nu, vänta. Nu.